Hej allesammans, här sitter jag med Sofie. Hej, hej. Vill du berätta lite kort om UF? Ja, Ung Företagsamhet har funnits i 35 år och är en ideell organisation som jobbar med utbildning av entreprenörskap. Och det vi är mest kända för, det är ju att man får starta, driva och avveckla ett UF-företag, oftast under andra eller tredje året på gymnasiet. Det var ju det sjukaste eller roligaste du har varit med om med. Oj, när man jobbar på Ung Företagsamhet då är ingen dag den andra lik. Och speciellt för mig som verksamhetsansvarig. En av de sjukaste sakerna, det är kickoffen 2014 på UKK. Mm. När jag fick drygt 50 partners att dansa in upp på scenen. Och drygt 800 fantastiska UF-företagare och tog emot dem som kungar. Och det roligaste var att partnerserna ville aldrig gå av scenen. Ja. Det var grymt, det var helt galet. Vad har du för koppling till Wasabi Web? Wasabi Web har vi haft lite koll på sådär. Och jag vet att mina medarbetare kände till Nils som en grym entreprenör. Och jag hade inte lika bra koll. Men sen så började vi snacka om att ge tillbaka så att ett stipendium till en UF-företagare. Och det är någonting nytt. Och det har inte gjorts i hela landet. Annars har man ju gett priser till UF-företaget eller till bästa säljare och sådana saker under mässan. Så det här var ett väldigt speciellt pris och väldigt roligt och en stor summa pengar. Mm. 10 000 kronor för en person. Så det här kände jag att wow, vill vara så bevädd med på det här och ge tillbaka. Då har man ett fint CSR-tänk tycker jag. Så att vi är jätteglada och stolta att få samarbeta med Wasabi Web. Vad är din drivkraft? Ung Företagsamhet behövs. Mm. För det är en stor samhällsfråga, för att arbeten idag kräver mer än höga betyg. Det kräver just det du säger, att man har ett driv och ett engagemang och mod. Att man vågar tro på sig själv och sina egna förmågor. Mm. Och det lär de sig under det här året. Tackar Sofie för att hon tog sig tid och berättade lite om UF och dig själv. Tack så jättemycket. Tack. Hej då.